Tjuff, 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 många nyr julen slår som ett hjärta styr. Adventens gåta bakom dörrar små. Vem är mördaren vi måste förstå? Unga Gaet, en biljett så röd. Lacka 2, en handske som glöd. 3 och 4, ett krossat glas. Vittnesmål i kupéns kalas. Orientexpressen, adventens spår. En dörr för varje dag. Sanningen når. Lucka för lucka, vi söker svar. Gömmer sig bakom gåtans garn. Fem och 6, en parfym så tung. 7, en slips med blodig slung. 8, 9, folkspår i snön. Mördarens skugga i julens dröm. Tjuff, tjuff, hör ångan slå. Tåget susar fram, men tiden går. I chattan bultar, sylan dukar. Rälsen sjunger hemlighetens ryter. Orientexpressen, adventens spår. En dörr för varje dag. Sanningen når. Lucka för lucka, vi söker svar. Vem gömmer sig bakom gåtans garn? Ja, hej. Välkommen till lucka 7. 7. Polishunden skötes inte. Han släppte en jävla brakskit som luktar fan. Usch. Ja. Och inte gör någon nytta eller bara ligger här och luktar illa. Usch. Ja. Ja, så är det. Lucka 7. Har vi fått någon ledtrådar? Ja, vi har fått ledtrådar. Men vi börjar med lucka 5. M.T. Lindholm var uppe och skramla på natten där. Så. Vi fick in dem lite sent. De tror att Arvid åt ju på middagssittning nummer 2. Och då tror de att det är möjligt att mördaren var med på sittning 1. Så att han smita in i hans kupé och vänta på han. Och när han kom tillbaks då så hackar de kniven i ryggen på honom. Och så tror de att, eftersom haspen är låst inifrån, så tror de att det finns en lönndörr inifrån Arvids kupé in till toan. Jaha. Ja. Men ja. Ja. Så kan det ju vara, det vet vi inte. Nej. Men om det är en lönndörr, hur kunde mördaren känna till den? Då åker han väldigt ofta sådana hittan då. Eller så är det Tågvärden kanske vet om att det finns en lönndörr. Ja. För man måste ju åka, man kan inte bara hitta den av en ren slump kanske. Nej. Ja, men i så fall är ju tågvärden misstänkt. Ja, precis. Igen. Ja. För han borde känna till den här lönndörren i sånt fall. Ja, det var lucka 5 det. Och så lucka 6 igår så hörde Annika av sig. Hon tyckte att det var inte så konstigt med den halva koppen te, för hon brukade lämna. Hon lämnar alltid en skvätt te kvar i sin kopp, så det var inte så konstigt. Så vill hon gärna att vi ska ge lite mer ledtrådar och spekulera lite mer kring mordet. Men jag tycker att det har varit svårt hittills att göra det faktiskt. Ja, man har inte målat upp en riktig bild heller än av de här små ledtrådarna. Så det är svårt att börja spekulera och hur de har betett sig. Men ni var ju bra på att spekulera med den här fyllhistorien. Så det får ni fortsätta med. Ni får hjälpa oss att spekulera. Ja, det är roligt. Kanske vi får mer ledtrådar framöver. Då kanske det blir lite lättare, i alla fall för mig. Ja. Och brodera ut lite. Ja. Men det är de vi har fått. Ja. Yes, och så har vi då dagens. Ja, då tar vi lucka 7. Tar vi lucka 7.
Så, är det med nu? Hälsa. Va? Vad var det? En massa text? Jösses. Ja. Herregud. Ja. Ja, det är 2 intervjuer som har gjorts. Och den första är med Lionel. Och vad var han då? Lionel. Han var professor han. Ja, men det var ju han som jag tyckte i början Han där såg skumma med hatten där. sänkt ut. Ja. Professor Frånskild. Då säger han så här. Jag satt en hel del i restaurangvagnen under resan och hade utsikt mot korridoren från våran vagn. Första kvällen, bara ett par timmar efter att vi lämnat Paris, la jag märke till att Arvid blev uppvaktad av Elena som verkar betuttad i honom. De lämnade restaurangvagnen tillsammans och vad det verkade gick till hans kupé. Vi båda förstår nog varför. Inget var ovanligt med det, men det var något jag noterade. Under följande dag såg jag inte Arvid integrera en längre period med någon. Han verkar hålla sig för sig själv. Han pratade kort och artigt med dem han stötte på. Elena höll sig borta från honom dagen efter deras flört. Jag vet inte varför. Något annat märkligt är att han verkade väldigt förtjust i den där kofferten han gick runt med. Jag såg till och med honom gå på toaletten med den, trots att den är så otymplig. Vad gäller mina egna förehavanden ombord på Orientexpressen så är det inget spektakulärt. Jag ska undervisa på universitetet i Sofia under vintern. Säger han. Vad skulle han undervisa i då? Stod det? Det stod inte. Nej. Han var ju professor va? Ja. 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 Och sen har de gjort en intervju med Elena. Och då säger hon så här då. Vad en annan hade gått iväg med? Ja, flirten där. Jag är handelsresande och säljer luxuösa parfymer. Jag har nyligen varit i Paris för att köpa med mig ett nytt lager med parfymer från tillverkaren. På denna rutt som jag rest många gånger med Orientexpressen brukar jag stöta på kunder. Antingen herrar som köper parfymer till sina älskorinnor eller fruar. Eller damer som köper till sig själv. Så resan betalar ofta igen sig. Jag kan erkänna att jag kan ha uppskattat Arvids sällskap lite väl mycket under första kvällen. Han var oerhört charmig samtidigt som det kändes som han bar på en ångest. Dödsångest kanske? Jag vet inte, men något tyngde honom. Ja, utöver den där kofferten han hela tiden bar runt på. Sista gången jag såg honom var igår kväll när han gick fram för att göra en sista beställning i baren innan han skulle återvända till sin kupé. Klockan var någonstans efter 1. Jaha, efter 1. Då blev han alltså mördad efter 1 i alla fall. Då har vi lite mer tidsspann där nu då. Då vet vi att det är mellan 1 och halv 7 då. Ja, och han var på en koffert så de. Ja, en stor otymplig koffert släpar han runt på. Han var på en liten hemlighet där han då. Släpper den inte tydligen. Han är på toan till med. Men Elena, eller vad heter hon? Ja. Hon hade också åkt den här flera gånger. Då kan ju hon känna till den gången också. Ja, då kan hon också veta den där. Om det nu finns en dörr. Det vet vi inte. Men, sen tycker jag nog att den där Lionel verkar lite svartsjuk. Ja. Eftersom han säger verkar betuttad i honom. Kolla, var han gift han Lionel? Och vi förstod nog varför. Det låter lite svartsjukt. Ja, Lionel, han är frånskild professor. Ja, det kan vara lite svartsjuk i drama. Det kan det vara. Ja, precis. Kanske inte alls illa att de där gick iväg till hytten. Nej. Det känns inte som svartsjuk i drama, men det är det enda vi har att gå på. Så det hittills verkar det som ett svartsjuk i drama i alla fall. Ja, jag tror vi kör in på det spåret. Ja. Nu i alla fall. Ja, det var... Men då var han i baren själv alltså.
Och han pratade inte med henne dagen efter. Nej. Han tyckte det var pinsamt för han var så stressad så han fick inte upp den och hon var besviken. Så då gick hon därifrån. Då gick hon därifrån, ja. Ja. Och jag tror inte hon satte kniven Och i han är ryggen gift. Han var gift han var. Ja, han var Han gift. var gift. Han kanske inte ville köpa parfym till frun sin heller. Nej. Vart hon sur. Då vart hon sur och gick. Ja. Ja. Ja, då kom de på lite kant med varandra. Och sen vet man inte om det stämmer det de säger. För någon av dem kan ju vara mördaren och ljuga. Det är inte säkert Ja, han gick precis. från baren vid 1. Nej. Ja, Det får man också ta i beaktning. absolut. Ja, men ni får hjälpa oss. Ja, Om det är något som vi inte tänker på. det börjar bli kommer mycket förslag. ledtrådar så nu ska Jajamän. vi försöka pussla ihop det här. Ja, det blir mer och mer för varje dag. Ja, Mycket att hålla reda på. ja, men det var bara de två Det var bara de förhört. för dagen. Kanske kommer mera Kanske imorgon. nya vittnesmål kommer imorgon då. Ja. Ja, men nu spekulerar vi hej vilt så skriv ner vad ni tycker och tänker. Ja, Så ska vi ta vara på de tipsen. absolut. Ni kanske har bättre ledtrådar än vad spelet har. Så vi kanske löser det fort. Yes, Skriv på va. Då syns vi imorgon gör vi. med nya ledtrådar. Hej Hej då. så länge.